Det finns en sanning som de tre stora elbolagen helst vill ducka för. För om man pratar miljö och samtidigt äger en massa kolkraftverk så vill man nog helst inte tänka på det. Sanningen är att de spyr ut tonvis med koldioxid varje timme. Såväl i elbolaget som bara säljer el från vind och vatten. Byt till el utan kol på www.teljeenergi.se.